som hette Theobald Thor. Han var en skicklig tamburmajor. Succén han gjorde var alltid stor. När han snurrade och svängde sin kuk, det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung, pung. En dag gick Theobald ut en stund, för han luftade sin läm i en lum i Lund. Han mötte en söt liten dam med en hund, som fick se hon svänga sin kuk, det var en stor. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung, pung. Och Theobald provade ett trick han lärt, han släppte sin läm ett kraftigt snärt i huvudet på hunden som avled tvärt. Men så snurrade och svängde sin kuk, det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung. Men damen hon blev helt bestört, hon svor och skrek något oerhört. Så det var ingen lyckad flört att snurra och svänga sin kuk, fast det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung, pung. Till följd av damens arga gräll, han alfus redan samma kväll och sattes i en ensam cell att snurra och svänga sin kuk, det var en stor. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung, pung. När målet kom i rätten upp, sa åklagaren, det får bli stopp. Man får ej vifta med sin snopp och snurra och svänga sin kuk, fast det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, var en 3-4 fot med en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung. Domaren han var tolerant, han sa själv gör jag likadant. Jag tycker det är intressant att snurra och svänga min kuk, och jag har en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp till dess rot, 3-4 fot och en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, pung, pung. Så Theobald han släpptes fri, och liksom domaren tycker vi att tjejer det ska skita i om man snurrar och svänger sin kuk. Jag har en stor kuk. Lång, kraftig och tung, från dess topp dess rot, en 3-4 fot och en medelstor ryggsäck till pung, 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 eller pung, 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 eller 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 pung, pung, eller pung, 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 pung,